Tja, precis bakom mig så har jag fotograferat en modell. Varför jag är på den här platsen är för jag har tänkt att precis prata om scout locating, eller platsletare. Följ med upp. Precis bakom mig är platsen som jag fotograferade. Och för er som undrar så fotograferar jag med en Canon och det är en 24 mm lins. Vi fortsätter. Precis bakom mig, som jag sa, det där jag fotat i trappen. Den ser otroligt liten ut, men med den här vidvinkeln på 24 mm så blir det betydligt bredare. Så här är några av bilderna som jag har. Yes. Så de bilderna är fotograferade i trappan. Jag kommer visa en bättre vinkel från hur det ser ut därifrån. Så, i den här trappen, vänta. Här bakom mig, här, så ser vi, det är trappen som jag fotograferade. Och från kamerans vinkel så ser det betydligt mindre ut än vad det är. Men om du ser med den här vidvinkeln, det är en GoPro 7 jag filmar med, GoPro Black, då ser ni i princip hur brett det är. Vidvinkeln behövs alltså. Så att för den här fotoshooten som jag hade, så var det att i princip hitta en urbansk plats. Som ni ser, exteriörerna är ganska betong och tråkig, men man kan alltid göra någonting nytt av det. Så jag hade rökbomber, små rökbomber, och jag hade en ganska stark gul färgglad tröja. Och då var det hon satt. Det är bilar då. Hon satt precis här. Här satt hon och jag hade kameran. Jag stod i princip här utanför vid gatan och fotograferade upp där. Så. Så. Tre tips för att hitta bra platser att fotografera på, eller bara scout locating, platsletare. Hur går man tillväga? Steget, vilket är en av de mest krävande, och det är att leta efter platser, utforska. Ta så mycket tid på dig att leta. Det kan antingen vara via internet, att fysiskt sett röra sig runt och hitta trapphus, trappgångar, utomhusmiljöer, parker, alltihopa, butiker, leta. Steg två. Två. Fråga vänner om du har kompisar eller vänner, familj som vet platser. De kan vara mamma, pappa, kanske har ett intressant jobb. Eller du kanske har din bästa vän som jobbar på en jättekor lampaffär med neonljus och allt möjligt. Steg två. Nummer tre. Kan vara en av de mest simpla, minst krävande, men det kostar pengar. Och det är att hyra in någon som är expert på platser. Att hitta någon som är en scout locator, platsletare. Och de är experter på att veta vad det är för plats. De bokar in och de hyr. Och det finns att hitta på olika forum. Och vissa har ju till och med sin egen tjänst som frilansare, som scout locator eller platsletare. Så det finns. Och det är inte så billigt, har jag hört. Men det är tredje alternativet som jag har. Så det första, utforska själv. Andra tipset, ta hjälp av familj och vänner i princip. Fråga mamma och pappa. Du kanske har din bästa vän som jobbar i en jättehäftig lampaffär. Och tre, betala någon att göra ditt jobb. En av de vanligaste frågorna som jag får är egentligen, hur har jag tagit fotot och var jag tagit fotot? Och hur jag tar fotot i princip. För det här fotot som jag tog här, så tog jag faktiskt tid med min kompis. Vi gick runt och letade här i Karlshamn. Så gick vi runt en hel dag, leta platser, titta på spännande miljöer. Det kan vara husfasaden, det kan vara betongväggen, det kan vara vad som helst. För det här fotot så gick jag och min kompis, vi gick runt här i Karlshamn och letade platser en hel dag. Jag tyckte den här vyn var jättefräck och jag ville ha en person här. Det är ofta att man missar att presentera hur man har tagit fotot, och det tycker jag är viktigt, och var man har tagit fotot. Så här är precis vid Willys i Karlshamn. Här har jag tagit fotot.
Och ja, metoden, gått och letat efter platser. Och därför är det viktigt att göra en noga analys på vilka platser du vill använda, scoutlocata och platsleta och hitta de här exteriörerna. Så, tills nästa gång. Vi ses.